i Oslo har en ambassadbyggnad evakuerats, skriver Reuters. Och det ska röra sig om en planerad ambassadbyggnad. Och Norska Dagbladet rapporterar att 250 personer har evakuerats och att polisens bombgrupp ska ha undersökt ett misstänkt föremål. Och det här föremålet ska ligga i en container. Polisen säger till norska VG att de inte vill gå in på hur det här föremålet ser ut, men att det är menat att skapa rädsla. Men det cirkulerar uppgifter om att det ska vara en bomb som det här rör sig om. Men alldeles nyss så meddelade också polisen på sitt Twitterkonto att det här föremålet ska ha oskadliggjorts.